Vi har fått en massa brev här under programmets gång, både om tävlingen men också med andra frågor. Vi kan väl ta ett här. Som jag kan ta vilket som helst här i höger. Oj, där kom ett. Det är från en Hans Larsson här som undrar: hör du Kurt? Ja, vad är det Hans? Nu läste jag på fel sida, utan det är på denna sidan har skrivit här. Han skriver så här: hej Kurt. Hej Kurt, hej Hans själv. Kurt, ja, vad är det Hans? Du som gör så himla bra program, hur går det i all sin dag, går det till i världen när du försöker, när du får ihop allt sånt här? Du är min största idol, jag beundrar dig mest av alla och tycker att du är den bästa som finns och gör kanske de bästa programmen i världen just nu för närvarande. Och sen fortsätter han här med lite skryt också, men det vore så dumt om jag satt och läste det. Man kunde så lätt bli i de här branschen, så det är ganska lätt att man får iväg och blir lite styv i linan, eller vad det heter. Jag vet att själv är jag kvar på jorden och i samma enkla kött som jag alltid har varit när den här enorma berömmelsen. Jag tar den, jag bryr mig inte om det. Det flyger in där och det flyger ut där och beröm det man. Det frågar ofta folk, hur känns det att vara så fruktansvärt berömd? Ja, det känns precis som vanligt. Jag är samma enkla varelse som jag alltid. Men vad är allt sin dag? Det jag sitter och pratar om nu, Hans ditt brev. Du frågar ju hur man gör sådana här bra program och det var ju det vi skulle redovisa. Och om du tar och flyttar på lampan så kan jag komma åt och visa. Jag hoppas ni har sett det här tävlings... Ta den också, du är med dig när du ändå går. Jag tänkte visa hur vi gör såna här program i tv. Om vi låter oss säga till exempel bara nu att jag är där. Det är jag och ni är där. Ser ut som en sol. Så kan det bli. Det är sånt. Det var ett exempel på hur vi skapar. När jag skapar tv-program så kommer det bara. Ni tror att man sitter hemma och funderar på hur ska jag göra ett bra tv-program. Ja, det är någonting som bara plötsligt, man kan vakna mitt i natten och så har man bara ett program. Till exempel när jag ligger och sover. Vi säger att vi kan rita en säng här. Då ligger jag där. Då kan det komma... Ibland kommer det bara en ton. Bö. Kan du säga in i huvudet med mig. Då, vad gör jag då? Ja, då springer jag snabbt upp och ritar några notblad på detta sättet. 2, 3, 4, 5, 6, 6 streck på detta sättet. Och så sätter jag en sån här. Som nu. Så. Och då sätter jag in den tonen någonstans där jag tycker att den passar. Till exempel där. Ska det inte vara 5 streck? Ska det inte vara 5 streck? 6 streck. Ja, det ska det vara. Och nu, du kanske arbetar med 5 streck. Jag arbetar med 6 streck. Man kommer liksom djupare in i musiken på något sätt om man arbetar med. Men visst, jag tar gärna bort den ena här. Vi tar bort den. Så är det lättare. Så här kan det byggas på med olika toner som... Det kom en till exempel. Ja, då kan jag väl placera den där. Och det är sånt. Och då skapar man fram en melodi i humor. Nu fattar jag inte alls vad jag håller på med detta för det var tv vi skulle... Ja, det ingår naturligtvis också i. Det var ju dumt att stryka över den. Det är så vi... Om vi spelar de här sångerna som vi gör, som jag då skriver. Och det var ni glad som en sol, som ni... Om vi säger att vi har det tv-huset här exempelvis. Ja, då går det en sladd på detta viset nere i berget och i marken ut till en antenn. Och vi vipsar iväg de här bilderna som vi då pruttar ut ifrån kamerorna som står här inne i sladdar. Liknande, ja, varför inte de här som hänger och går. Och det härifrån kan den här bilden sedan sprida sig ut över världen. Till den träffar er, ni kanske sitter här hemma och tittar. Det där är, jag tror... Vi ska inte gå in så väldigt djupt i det här, utan jag tror att ni har fått en ganska klar bild ändå hur vi arbetar. Ni kan ju ta, för att lägga detta på minnet, så kan ni ta och lägga smörpapper hemma över tv-rutan på detta sättet. Så ritar ni av, om du lyser här lite grann Arne, så kan ni rita av detta precis som jag har ritat, så har ni kursen kvar och så kan ni väl... Kan vi väl ta den nästa gång då utan till eller ha något förhör på. Ungefär så där kan det se ut. Flytta på lampan, Arne.